Och det är Simon. Hej Simon. Hej Per. Hur mår du? Hunk Per. Unk eller hunk? Hunk. Ja, det var bra. Det. Lite alltså, unk, men mer hunk. Ja, mer hunk. Men på tal du är väldigt, extremt vältränad. En av de mest vältränade i hela lokalen, måste jag säga. Ja. Hur många timmar gör du på gymmet i veckan? I veckan? Det borde bli 2x7. Ja, 14. Bara byta om. Syns de bra i min röst? Jag heter Simon Weidersjö, är 21 år gammal och kommer från Stockholm. Jag tänkte ha på mig den här när jag går in till juryn. Lite urringen lite också, men inte lika mycket som den här. Inte lika slampig liksom. Just nu är jag singel. Vi gjorde slut för typ en månad sedan. Så, och vi har varit ihop i 3,5 år. Så det känns lite tufft, det gör lite ont. Men ja, nu när man är min idol kanske man får någon ny brud eller någonting. Simon heter jag, Jacqueline. Jag vet inte, jag är dålig på ragga faktiskt. Jag är skitdålig på det. Alltså. Men alltså, spela piano brukar ofta gå hem. Alltså, det... Jag jobbar som pianolärare. Nej! Jo, och typ trubadur. Så jag jobbar med musik dagligen. Det är det som är mitt jobb liksom. Är du redo? Jag är redo. Får köra. Ja. Jag är nog bättre låtskrivare än vad jag är sångare. Och så är jag bättre på piano än vad jag får sjunga också. Så jag tror att sången måste jag utveckla lite. Men det kommer nog med tiden. Det är på väg uppåt. Så var det dags för vår nya jurys allra första audition. Tjena. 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 Hur går det? Oj, oj, oj. Där var det nära. Bra reflexer. Berätta lite om dig själv. Jag heter Simon och jag jobbar som typ så här trubadur på olika restauranger. Och... Skriver du låtar och sånt där själv? Jag skriver jättemycket låtar varje dag. Alltså. Sitter och gör det hela dagen. Härligt. Ja, det är din egen låt du ska... Ja, jag skrev den för några veckor sedan. Vad heter låten? Den låten heter Livet ut. Ah. Ja, det är på svenska. Vad var du som inspirerade den låten? En brud. Okej. Okay. En perfekt. Jättefin brud alltså. Okej. Okay. So, whoever you are, this is for you. Okej. Okay. Vi bara kör. Ja. Vi träffades en midsommartid. Vi käkade jordgubbar, drog hallon och vi drack massa vin. Och alkoholen gjorde dig inte blyg. Så ja, du kysste mig på munnen och det blev rätt intimt. Jag blev fan kär i dig direkt. Och jag har svårt att se mig med någon annan brud. Det kunde vara du och jag. Livet ut. Bra smak alltså, jättebra. Ja, tack. Men, nära. Det är inte jättemånga frågetecken alltså. Nej, det finns inte många män här inte. Härlig energi alltså. Ja, och bra toner med keyboardet och allting. Du verkar som du är bra producent också. Ja, jo, men det börjar arta sig mer och mer. Du är stjärna. Får jag hämta guldbiljetten? Du får komma och hämta guldbiljetten. Tack så mycket. Varsågod. Ja, tack ska du ha. Då syns vi lite senare då. Ja. Absolut. Skittrevligt. Fan, nice alltså. Ja. Bra. Kom inte ut från den där dörren. Det där löser du med bröstmusklerna och allt. Ja, just det. Hej då. Jag gör det. Guldbiljett! Ja, grattis Simon! Som får fira guldbiljetten. Med bröstmusklerna i högsta hugg.